vad kan vi då göra åt det här? Hur kan vi påverka? Ja, det kommer ju mer och mer om prehabilitering eller preoptimering. Den här studien, en multicenterstudie, prospektiv, randomiserad och blindad studie där man har studerat nästan 500 patienter som skulle genomgå övre bukkirurgi. Och antingen så fick de preoperativt, nu ska vi se, bara läsa en broschyr om vikten av postoperativ andningsträning och vikten av mobilisering postoperativt. Eller så fick de under ett möte, under 30 minuter, träffa en fysioterapeut. En fysioterapeut som gick igenom vikten av postoperativ andningsträning, riskerna med postoperativa lungkomplikationer och vad patienten själv kunde påverka genom postoperativ andningsträning. Och patienten fick också vid det här halvtimmeslånga mötet pröva hur man skulle andas. Tre gånger fick man liksom pröva och andas rätt i peppmasken eller vad man nu hade för device på just det centret. Och man fick också instruktionen att det här var viktigt att börja göra omedelbart postoperativt. Och man fick veta varför det var viktigt. Resultatet? Ja, här ser vi en kurva som beskriver på y-axeln hur stor andel av patienterna som dog. Och här är tiden efter kirurgi i månader. Den röda streckade linjen visar interventionsgruppen, det vill säga de som hade fått träffa fysioterapeut preoperativt. Och här har vi kontrollgruppen, de som hade fått läsa broschyren. Det är en väldigt stor skillnad som ni kan se här. Just den här bilden visar, här har man tagit ut, och det var ungefär hälften av patienterna som fick träffa en rutinerad fysioterapeut. Det skiljer sig även om man tar hela patientmaterialet på 500 patienter så finns det också en skillnad, men då inte riktigt lika stor. Olika patienter har naturligtvis olika förutsättningar med sig in i den perioperativa processen. Förra året så publicerades det en intressant studie i Intensive Care Medicine. Det är en multicenterstudie där man har gått igenom ett jättematerial på 5900 intensivvårdspatienter. Och tittat på vad hade patienterna för funktionsgrad i sitt dagliga liv en vecka innan de lades in på sjukhuset. Detta visade sig korrelera starkt med mortaliteten. Både total mortalitet, sjukhusmortalitet och IVA-mortalitet. Och det här sambandet sågs fortfarande efter man hade justerat för olika confounders såsom ålder, sjukdomsgrad och komorbiditet. Det här var ju IVA-patienter då och inte nödvändigtvis postoperativa sådana. Men det är ändå en tankeväckande intressant studie och kanske finns det ett liknande samband för postoperativa patienter. Vad mer kan man påverka före operationen? Ja, den amerikanska studien ICOF, där hade man som en del av optimeringen att patienterna fick borsta tänderna och skölja med klorhexidin två gånger dagligen, pre- och postoperativt, och vilket sågs minska risken för postoperativ pneumoni. Det fanns dock flera faktorer i den här studien som sannolikt samverkade till resultatet och munvård kanske inte var hela svaret på varför det blev en förbättring. Men jag vet att man gör så här på vissa ställen och intressant är att i år kom en japansk studie som publicerades i maj där man hade gått igenom 500 000 patienter som genomgick någon form av cancerkirurgi 2012-2015. Och hela 81 000 av de här patienterna hade preoperativt fått träffa en tandläkare och fått någon form av tandvård. Och de patienterna som hade fått träffa en tandläkare preoperativt, de hade en klart minskad förekomst av postoperativ pneumoni.
Och framförallt gällde det patienter som hade genomgått esofaguscancerkirurgi eller kolorektalkirurgi. Rökstopp återkommer vi nu till då. Det är viktigt. Mills kunde visa i en metaanalys 2011 att det finns klara outcome-skillnader mellan de som röker och de som inte röker. Och ju längre före operationen man slutar röka, desto bättre. Rökare har en 6 gånger ökad risk att drabbas av postoperativa lungkomplikationer. Och om vi då lyckas få patienterna att sluta röka, vad spelar det då för roll? Ja, slutar man röka så nära in på operationen som 2 veckor före, då är tyvärr risken likvärdig med om man fortsätter röka. Risken alltså för postoperativa lungkomplikationer. Och har man slutat precis före operationen kan risken till och med vara förhöjd. Vilket beror på en ökad slemproduktion som en övergående reaktion på rökstoppet. Men om man slutar röka mer än 8 veckor före operationen, ja, då har man samma risk för postoperativ lungkomplikation som en icke-rökare. Jag nämnde förut ICOF-studien och det här konceptet togs fram i USA. Och ni kan se här vad det står för. Incentive spirometri, det handlar ju om att någon form av motståndsandning, och det här är ett pedagogiskt verktyg där patienterna ser att de andas rätt. De får lära sig att vikten av hostning och djupandning, munvård har vi pratat om. De får också utbildning i varför det är viktigt och vad de själva kan bidra med. Mobilisering och dessutom höjd huvudända. För att minska risken för mikroaspiration men också ge lungorna bättre förutsättning att expandera. Det här konceptet har vidareutvecklats i den studie som publicerades i Anesthesia förra året. Den är från Manchester. Där man prospektivt införde så kallat ERAS plus-koncept. Och ni känner till ERAS-konceptet, det ska jag inte gå in på. Men man hade hela det konceptet men med tillägg av ICOF och dessutom med uppmaning till patienterna att öka sin preoperativa fysiska aktivitet med 50%. Och vad var då resultatet? Jo, på bara 2,5 år så kunde man se väldigt snyggt hur de postoperativa lungkomplikationerna minskade stegvis från 19 ner till 9%, vilket är en bra siffra.